finns allt åt dem som kan och alla gör det bra. Restaurang och Pizza Hut, Café och Ica, Hembygdsgården, Festplats och Björns magasin och mycket mer därtill. Vi bor i Väderstad och vi har det underbart jämt. På ena sidan slätten, på andra har vi skogen. Veterinär, frisör, kyrka, konstnärsskola, bibliotek och arbetsplats för många, fritidsgård och sporthall med fotbollsplan och golf och cyklar, tankstation och sliperi. Och när du blir gammal har du med någonstans att bo. Vi bor i Väderstad och vi har det underbart jämt. På ena sidan slätten, på andra har vi skogen. Slunga, gummisnodd till flygplanen, mekanisk verkstad, gurka, odlingsstuga att bo.